Och så ska vi gå tillbaka till EU-valet igår som bland annat fått Frankrikes president att kalla till nyval. Med oss i studion har vi nu SEBs analyschef Carl Steiner. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, Parisbörsen faller. Vi ser också en tydlig press i franska bankaktier. Vad beror det här på? Det är ett tydligt utslag att det blir mer osäkerhet. Och osäkerhet tycker inte finansmarknaderna om. Och man kan väl se som hela valet, ja, men som värst är det ju i Frankrike. Och då ser vi att det är de börserna och aktierna som faller värst. Mm. Och även euron sjönk tydligt på valresultaten. Handlas för 1,08 dollar. Ungefär. Det är lägsta nivån på en månad. Vad beror det på? Ja, det är ju inte främst på valet som jag tror. Tittar man tillbaka på fredag så var det där den stora förändringen skedde. Och då var det väldigt starka arbetsmarknadsdata i USA. Så tittar man på euro mot dollar så är det framförallt dollarbenet som är det drivande. Och där har vi ju på onsdag dels kommer inflationssiffror från USA och sen så har vi Feds räntebesked. Så det är det som är det stora fokuset. Men när man tittar nu på morgonen så är det tydligt att man ser korrelationer mellan olika valutor. Tittar man då i fredags, ja, då gick dollarn starkare mot euron och då går kronan starkare mot euron. Och så ser det ut när dollarn driver. Nu på morgonen så är kronan gått starkare mot euron. Mm. Så att det vi ser är väl en viss effekt av valet. Mm. Sen är frågan hur långvarig den kommer att vara. Ja, jag får sitta ner. Mm. Ja, men vad kommer man hålla koll på då på onsdag vad gäller inflation och räntebesked? Ja, om inflationen kommer ner rejält så gör ju det att det blir enklare för Fed att sänka och då kan marknaden prisa in en tidigare sänkning. Ligger den kvar, den har ju varit lite stickig, den har ju bitit sig fast lite. Mm. Och det har gjort att marknaden tror på lite senare sänkningar. Ja. Och håller det då i sig, ja, men då får man ju en starkare dollar och då fortsätter euro dollar att röra sig neråt. Men om det ändå blir stökigare i EU-parlamentet efter det här valet, hur kommer det i så fall slå mot euron? Ja, det blir ju väldigt intressant att se. Osäkerhet är ju inte uppskattat. Så att någonstans så är det ju inte en positiv faktor för euron där, även om det kanske inte är den främsta drivkraften. Och får vi se då om det är ytterkantspartier som liksom bidrar med lite mer splittring. Ja, på lång sikt har man börjat fundera på hur ser det ut för euron då. Om det börjar bli ett hot där, då kommer vi tillbaka till 2011 där euron gick väldigt svagt, kronan gick väldigt starkt. Men det ska ju gå väldigt långt för att vi ska hamna däråt. Jag tror att det andra man ska titta på det är väl, kan det här på något sätt påverka tillväxten i eurozonen? För vi tror ju ändå att eurozonen har ju gått trögt under räntehöjningarna. Och det har ju Sverige gjort också. Nu när räntesänkningarna kommer, ECB har sänkt, Riksbanken har sänkt, det kommer mer. Då ska de ekonomierna svänga runt så 2025 ska tillväxten bli bättre. Det ska driva på en starkare euro, en starkare svensk krona. Men ser vi att de här osäkerhetsfaktorerna på något sätt påverkar tillväxten, ja, då slår det nog in i valutorna. Mm. Så tillväxten är viktigast att hålla koll på? Ja, på den långa sikten. På kort sikt är det ju penningpolitik snarare än det här. Men börjar politiken påverka tillväxten på ett negativt sätt så är ju det inte positivt för svenska kronan och för euron utifrån respektive land. Då. Mm. Stort tack, Carl Steiner, för att du kunde vara med. Ja, tack för att jag fick vara med. Mm.